Välkommen tillbaka, det är Nick Agrian. Jag ska gå igenom avsnittet i matte 3b som heter kvadraträtten, rötter, kvadraträtter. Ni ser definitionen där, sen ser jag med kvadratroten ur a menas det positiva tal vars kvadrat är a. Det betyder att om vi har kvadratrot av a och sen kvadrerar vi den så får vi positiva, bara det positiva. Så har vi a, säger den. Och a är större eller lika med 0. Så om jag har roten ur av 16, det är bara 4 som ni svarar. Varför när vi löser till exempel den här då. Jag ska ge ett exempel nu då. X upphöjt till 2 är lika med 16 till exempel. Och då har ni lärt er matte 2b. Att man tar roten ur av båda. Så har man x är lika med positiv negativ 4. Två rötter istället. Varför det? Jo, därför vi löser en ekvation. Vi löser att vilka värde som kan ersätta x. I de här exempel som vi har, definitionen och den exempel som jag har gett, vi har ingen ekvation. Vi har bara ett uttryck. Så om vi letar efter roten ur av någonting, vi tar bara det positiva värde som ser. Men om vi löser en andragradsekvation, så måste vi ta hänsyn även på den negativa värde. Okej. Många elever blir förvirrade när de ser den här. Negativ roten ur av 16. Och roten ur av negativ 16. Det är många som blir förvirrade på den här. Den här är icke reella. Icke. Reella rot. Men den här finns. Därför att roten ur 16 är 4. Så har vi negativ 4. Så kom ihåg det. Att om ni har negativ under tecken. Kvadratrotens tecken. Har ni icke reella rot. Komplex rötter kommer ni lära senare i den här kursen. Men just nu är det viktigt att ni kan förstå den här. Vilka lagar som vi kan kunna använda i kvadratroten? Till exempel kommer ni ihåg den här. A upphöjt till x multiplicerar med b upphöjt till x. Då kan man göra så här. AB upphöjt till x. Det är samma sak med kvadratroten. Så kvadratrot av a. Och det besvarar med kvadratrot av b. Så har vi kvadratrot av a. Och det besvarar med b. Så antingen ni tar var för sig. Eller ni multiplicerar båda. Först och sen tar roten ur. Annan. Det här är annan som vi kan titta är. Roten ur av. Nej. A upphöjt till x dividerat med a upphöjt, b upphöjt till x. Då hade vi förut så att a dividerat med b och sen tillsammans kan vi göra det upphöjt till x. Det kan vi göra här också. Hur kan vi göra det då? Då kan vi göra så här. Roten ur av a dividerat med roten ur av b. Vi kan sätta in dem i en och samma tecken. A dividerat med b. Så antingen ni tar roten ur båda. Ni tar roten ur var för sig och sen dividerar den. Eller dividerar den och sen tar roten ur av den kvoten som ni har fått. Så till exempel.
Jag kanske kan ge några exempel här. Lite enklare exempel som jag tog från årskurs 9 då till exempel. Jag har ruten ur. Åtta och ruten ur 2. Så sen ni ser det, ruten ur 8 är inte exakt, ruten ur 2 är inte exakt. Men om ni multiplicerar bägge 2, då får vi 16. Nu kan vi ta ruten ur 16, 16 som är 4. Detsamma med ruten ur av 32. Och sen ruten ur av 2. Så har vi, det går inte annars, men om vi tar det tillsammans så har vi 32. Dividerar med 2 så har vi ruten ur 16. Då har vi också 4. Enkla exempel. Ja, ni kan leka med den. En sak som jag skulle kunna berätta mer om kvadratruten är att ruten ur A är exakt samma som att skriva A upphöjt till en halv. Egentligen man kunde skriva 2 där också förut för att bevisa att det är en halv. Därför att den och den skulle säga vilken ruten ur vi räknar. Men i 2 eller en halv vi skriver ingen. Men senare, bara för att se vad ni kommer att titta senare, till exempel tredje ruten ur, och det blir exakt samma som en tredjedel då, som ni har lärt er i 2b, men för att komma ihåg bara sådana som detaljer som ni kommer att kunna se här. Ja, det är 7 minuter nu, så det är alldeles för långt. Jag tar exempel 1160 och 1161 senare i den andra delen då. Vi ses då.